Hej. Hej. Hej, välkomna. Tack. Vad heter ni? Jag heter Jonathan. Jag ska sjunga Halloween med Steven Lynch. Är ni nervösa? Ja. Men när springer? Ja, jag är ganska nervös. Vill ni sjunga? Vill ni uppträda då? Ja. Men herregud. Är ni här för att ni vill bli artister eller? Ja. Nej, för ni vill bli artister. Ja, vi blir det. Ja, rock. Rockartister. Men jag blir jättenervös själv här. Jag måste lugna mig själv. Ni får lugna er lite. Och så blir tog fel gitarr med det. Det där är en sån här PlayStation. Ja, men jag spelar så bra på gitarr här. Så den ger mig tur. Ska jag börja sjunga? Ja. Thinking of all the cool creatures that I will meet tonight, ghosts and goblins and witches roaming the streets. Trick or treat, smell my feet, give me someone good to eat. Ja, då tar vi nästa då. Det var bra. Det var bra. Lugna lite nu. Ni får börja gråta. Han börjar gråta. Nej, du får inte börja gråta nu. I just wanna tell you about Martin, a big mad brown thought he pushed me around being 3 year old. Pojkar, när ska ni sluta och larva er? Han mår skitdåligt. Skojar ni eller skojar ni inte? Vad menar du? Det var jättebra. Sådär. Ja. Ni har inte gått vidare. Nej, men det är inte på riktigt. Det är helt omöjligt. Om det är på riktigt så är man ju världens elakaste människa. Kan någon gå och ta reda på om det där var på riktigt? För att i så fall så vill vi prata lite mer om...